Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hade inte tänkt att filma den här, speciellt inte idag av alla dagar. Men jag hade sminkat mig och precis när jag skulle gå och tvätta av mig sminket, då klickade det på dörren och bara Glow IDs Easter Egg. Den här släpps idag när ni får den här videon. Och det är så roligt, den här kostar 1599 kronor om inte jag missminner mig. Och är värd hela 4000 kronor. Och om ni vet någonting om Glow ID så är Glow ID typ en av mina absoluta favoritsidor på hela internet. Jag älskar jättemycket av deras märken och jag brukar prata om det på min Instagram hela tiden. Ni borde vara så trötta på mig. Och de gör boxar så jävla bra. Och de frågade om de fick skicka hem det här till mig innan lansering och jag bara absolutely. Go for it. Och de bara, ja men då gör vi det. Och här är det nu. Så att idag släpps den här, jag lämnar all information om den här boxen nedanför i beskrivningen. Där finns också en reklamlänk om det är så att ni vill använda den för att handla. Men det jag kan säga också, snälla röra söta gulliga ungar, det är att den här kommer att ta slut så himla fort. Det kan jag säga utan att ha sett innehållet i den här. Glow ID gör de absolut bästa mystery boxarna. Och de är oftast värda, eller nästan alltid värda varenda krona. Så det är mycket pengar, ja. Men du kommer få ett sjukt värde. Och den här är verkligen så bra. Låt oss öppna den. Okej, så det är ett litet ägg på framsidan. Nu ska vi se här, jag måste nog hålla den i knä. Okej. Den liksom slider bara över. Sen här så står det: grattis till ditt alldeles egna Glow ID Easter Egg. Fullt med treats i form av K-beauty och annat smått och gott. Man får också en rabattkod som ger dig 100 kronor rabatt på ett köp till och med 31/5. I will absolutely use that. Det går aldrig en månad utan att jag beställer hudvård från Glow ID. Jag hoppar lite närmare här. Så ska vi se. Här i är det bara, det var så grejer. Ligger lite kräftpapper över. Först så får man en liten Glow ID-pung. Det här är den som man brukar få med köpen för att få lite tester. Det har man fått även här. Vi har fått tester på Claire's Gentle Black Deep Cleansing Oil. Både tonen och krämen ifrån Hydrated Youth-serien ifrån Dr. Circle. My favorite. Vi har också fått Freshly Juiced Vitamin E-mask. Och Fundamental Eye Awakening Gel. Alla boxarna är likadana, men jag är inte säker på typ prover och sånt är samma. Men de här är jättesöta, jag brukar ha dem här i handväskan med lite små knickknacks. På toppen så är det 3 stycken sheetmask. Och först och främst så är det Dr. Circle då som är, jag skulle säga, lätt topp 3 hudvårdsmärke punkt i mitt liv. Men, alltså det skulle mycket väl kunna vara ett. Det finns få märken som jag tycker så genuint extremt mycket om som Dr. Circle. Och de har några av de produkterna som jag absolut inte kan leva utan. Det här däremot är deras Tea Tree Purifying Soothing Mask. Och det är en Soothing, Hydrating och Evens Tone Mask. Jag har inte testat just den här. Men både den från Dr. Circle med vad heter det, honung och med som är blå, Hydrated Youth, är svinbra. So I'm very excited about that. Sedan är det från Make Prem, deras Comfort Me Brightening Whole Mask. Jag har testat lite saker från Make Prem. Om ni vet vem min vän Felicia är, Brow Felicia, så vet jag att hon älskar jättemycket från märket vad heter det? Make Prem. Jag vet inte ens om man uttalar det så, men jag säger så. Och jag har testat några stycken produkter, jag skulle definitivt vilja testa nytt mer. Jag såg på Glow IDs Instagram, kanske om det var, det var här i dagarna nu i alla fall, att det här märket har släppt en helt ny serie. Så den är jag skittaggad på. Och det kanske är någonting mer här i. Jag vet inte det, jag har ingen aning. Jag vet inte om det är några helt nya produkter. Det kommer jag säkert kunna berätta. Oj, nu river jag saker. Det kommer jag säkert kunna berätta snart. Men jättekul i alla fall. Och den här älskar jag, det här är från Hygge, deras Relief Blue Flower Mask. Svinbra, super återfuktande, väldigt lugnande. Älskar denna. 3 jättebra sheetmask är jag övertygad om. Sen är det någonting i den här. Oj, jag ser några saker som är med i. Okej. Det verkar vara lite små. Det är 2 stycken hårklämmor som matchar mitt ögonsmink jättebra. Otippat eller? Gulligt. 2 stycken hårklämmor. Sedan är det en liten mini av Kles vitamin C elixir. Och den är jättehärlig. Speciellt precis under makeup. Eller tillsammans med makeup. Gud vad roligt, jag har den här i full size i mitt badrumsskåp precis nu. Den börjar ta slut lite grann. Nej men gud. Men jag älskar ju minisar. Kolla vilken liten söt. Jag älskar ju minisar från när jag reser. Så den här kommer jag definitivt lägga i min minisgrej.
Sedan är det godis. Det är från Pandy, deras fizzy bottles. Ska vi smaka en direkt? Låt oss. Åh, sur. Mm, det är alltså sån här. I hela den här så är det bara 1 gram socker. Det var jättegod. Det är jättesur. Och sedan är det ett litet Relief Moisture Cream ifrån Mike Prem. Den här är jättebra. Det var bara lite mer. Oh my god. Jag ser någonting nytt. Det här var bara lite extra saker som låg på toppen. Kolla vad som är i den här lådan. Oh my god. Dr. Circle. Favorite brand. Hygel Reduce. Favorite part of the brand. Moist Sun SPF 50. Oh my fucking god. Vi har fått deras nya solskydd. I den här inspelande stund, och det är ju några dagar innan ni kommer se den här videon, så finns inte den här att köpa än. Jag måste känna på den direkt, eller? Det här ska vi definitivt göra ett SPF-test på, hörni. På Instagram. Jag håller på med en sån här solskydds... den är så lätt. Det här är SPF 50, ja. Jag håller på med en solskyddsserie. Nej, men gud! Solskyddsserie, och sen så kommer jag sammanfatta det på YouTube sen, lite närmare sommaren. Oh my god, okej. Den där ska jag börja testa ut direkt. Imorgon bitti direkt så ska jag spela in min första intryck på den. Oh, sen har vi fått Tea Tree Purifying 30 Cleansing Foam. Det här är cleansing foamet helt enkelt från Dr. Circle. Jag har testat den här i mindre storlekar tidigare, men jag har aldrig haft den i full storlek. Jag tycker att det är en trevlig rengöring. Den löddrar väldigt mycket, men den är mer för en oljigare hudtyp eller en aknebenägen hudtyp. För den är verkligen djuprengörande. Men jag har gillat den jättemycket tillsammans med typ min Foreo eller så. I'm very excited. Jag har inte haft den i full storlek innan. Den kommer jag absolut att använda. Sedan har vi fått Rich Moist Soothing Cream ifrån Claire's. Och det här är ju en, nu ska vi se, jag behöver någon liten sax. Det här är en av Claire's absolut bästsäljare. Nu ska vi se här. Och I'm very excited. Låt oss se. Okej, jag har haft den här i en större förpackning tidigare. Superbra, det här är perfekt. 20 ml är perfekt att ta med sig när man ska någonstans. 20 ml är alltså, 30 ml är branschstandard. Så det är absolut ingen litet prov eller så, utan det är en bra storlek. Gud vad roligt, jättebra produkt. Passar en normal till torr hudtyp. Sedan har vi någonting härifrån Klee. Och det är Klees Lip Treatments. Oh my god, det här är också någonting nytt. Det här är lip peel, oil och gloss. What? Oh my god, kolla. Det är som i en liten... Kolla. Då är det liksom peel, lip oil, lip gloss. Okej, okay, den här ska vi testa i en reel. My god, alltså. Jag älskar Klee. Jag tycker att det är ett fantastiskt märke. Deras CC cream är på riktigt marknadens absolut bästa. Alltså den är, nej men alltså den är så bra, den är så bra. Har ni inte testat Klees CC cream? Nu kommer glassbilen om ni hör, det är kväll här vet ni. Älskar i alla fall, det här ska bli så kul att testa. Det här måste vara någonting supernytt. Nu vaknade hunden också till liv, jag tror att det var för att han hörde glassbilen. Men jag, super taggad, det här måste som sagt vara helt nytt. Jag har inte sett någonting av det här på Glow IDs hemsida i inspelande stund. So excited! Sen har vi någonting mer från Klee här faktiskt, och det är Klees Multicream. Och den här har jag inne, jag behöver inte öppna kartongen. Det är deras ja men alltså det är en återfuktande dagkräm. Du kan använda den som dagkräm, du kan använda den som primer. Du kan använda den på extra torra partier. Den här är så trevlig under makeup. Alla Klees produkter, inte CC creamen dock, men alla Klees produkter, serumen etc, jag tycker att de är ganska doftsatta. Och de är lite så här örtiga, blommiga i doften. Ganska mycket essential oils i dem. Så om man inte, om man har en liten känslighet för det, så kan man passa sig. Men jag älskar Klee. Jag tycker att det är ett superintressant märke. Och har ni inte testat någonting från märket, så är det här definitivt en jättebra tillfälle. Men jag är så taggad över de här. Jag har fastnat på den här Lip Care Trio. 3-in-1 Hydrating Lip Treatment. My fucking god alltså. Sen så har vi faktiskt, det brukar vara väldigt mycket åsikter om att det alltid är, förlåt, Dr. Circles Kombucha Tea Essence i alla boxar. Och det är min absoluta favorit på hela Glow ID. Men den är inte för alla. Och om det är så att man
brukar bryta ut av den eller sådär, så är det här en jättebra. För man kan bli lite, den är ganska fet liksom, så det risken är att man kloggar igen lite av den. Då är det här ett fantastiskt bra alternativ. Det här är en essens som är väldigt, väldigt återfuktande. Man kan klappa in den i olika lager, den är lugnande. Så himla trevlig, det är för märket Wish Trend. Och den har då, det här, den heter Quad Active Boosting Essence. Och den har som sagt fermenterat både te och honung, pH-balanserande, superåterfuktande, lugnande. Superbra alternativ om ni vill ha en essens i eran rutin. Och By Wish Trend är ett fantastiskt märke som jag inte pratar jättemycket om, men borde. Och vi har också fått deras Propolis 15% ampull. Och ampull är ju, jag vet inte om det är egentligen någon skillnad, men jag säger alltid att det är samma sak som ett serum, det är bara ett annat ord. Men Halisen, vad är det älskling? Jag tror att han vill att jag ska komma och sätta mig i soffan. Det är alldeles för sent för att jobba tycker han. Men det här är alltså ett Propolis serum. Det är jättemånga då som brukar fråga vad skillnaden på By Wish Trends, vad heter det, Propolis serum och Dr. Circles är. Och det som jag har uppfattat och som jag tror att många kanske håller med om är att Dr. Circles är något fetare än vad Wish Trends variant är. Och den här är lite mer, jag skulle säga väldigt populär bland aknebenägen och lite mer oljigare hudtyp. Det behöver inte vara tväroljig, men bara lite mer normal tillstånd till oljig. Den är inte riktigt lika fet som Dr. Circle. Därför föredrar jag Dr. Circle, men den här är jättebra. Jag har gått igenom en hel sån här flaska. Den är kanon verkligen. Jag har ingen igång nu tror jag. Så den här ska definitivt poppa in i mitt badrumsskåp efter flytten. Men riktigt, riktigt bra och kul att de har bytt upp lite. Vi har fortfarande massor att göra, massor att gå vidare. Vi har också fått Claire's Fundamental Ampoule Mist. Och det här är en väldigt, väldigt djupt återfuktande mist som är fantastisk som toner. Den är fantastisk som återuppväckande för sminket under dagen. Och den är lätt och återfuktande och uppfriskande. Men den ger också djup återfuktning till ansiktet. Supertrevlig för att fräscha upp sminket och sånt under dagen. Det står Dewy Complexion, Deep Hydration, Nutrient Rich Mist. Och den är vegan friendly. Jättefin mist. En av mina absoluta favoritmister som säljs på Glow ID. Så mycket bra, jag sätter tillbaka den sen. Sen har vi fått en sak till från Wish Trend. Och det här är en av Wish Trends absolut mest populära produkter. Och en personlig favorit igen. Det här är Acid Duo Hibiscus 63 Cream. Och det här är en milt exfolierande cream som är otroligt bra för er som vill börja exfoliera på något vis. Men inte riktigt, ett, inte riktigt vet var ni ska börja. Och två, inte riktigt vill utsätta er nu för något jättestarkt. För det är en väldigt, väldigt mild exfoliering. Och den är, jag kommer inte ihåg vad exfolieringen i den är, om det är BHA, AHA. Jag är ganska säker på att det är salicylic acid. Men den är, ja, salicylic acid är det. Och det är också lite PHA står det. Glykollakton. Men oavsett så är den otroligt, otroligt mild. Så det är en perfekt börja exfoliera kräm. Jag kan säga det, jag kör den här två gånger i veckan till en början. Ni kan få jättefina, jättefin lyster i huden, jobba mot fina linjer. Jättebra, allting som en exfoliering gör. Och den här är skitbra som en nybörjar exfoliering eller för någon som är känsligare. Passar perfekt i en sån här box. Vi har två saker kvar. Vi har ifrån märket, vi har ifrån märket I'm From. Deras återfuktande mask luktar prutt, men den är så himla bra. Den som heter Honey någonting, sjukt bra. Men det här är deras Vitamin Tree Water Gel. Och jag vet att I'm From är ett ganska nytt märke hos Glow ID. De har inte haft det jättelänge. Jag gissar bara nu, jag kommer inte ihåg. Tidsuppfattningen efter den här pandemin är ju helt galen. Men jag skulle säga att de kanske har haft I'm From i ett år. Och de, allting som jag har testat ifrån märket, vilket inte är så jättemycket. Märkena som Wish Trend, Claire's och Dr. Circle har jag testat mer eller mindre hela sortimentet över tid. Alltså över en väldigt lång period. Och kan väldigt mycket om. Men I'm From är fortfarande relativt nyttig från mig. Och superroligt verkligen. Det här är en water gel. Så ni kommer se här att den här har mycket mer av en, ja, den är plomberad. Jag ska nog låta den vara det. För jag kan inte öppna fler krämer ändå. Och jag tror att den här kommer passa mig bättre i sommar. Men jag skulle säga att den här passar bäst för, det kommer också en liten fin spatel. Jag skulle säga att den här passar bäst för en oljigare hudtyp eller någon som absolut inte vill ha något kladd. Men jag har inte testat den, så jag kan inte säga. Jag tror att det här är det enda då, förutom nyheterna som jag pratade om, som jag inte har testat i boxen hittills.
Very exciting. Och sen har vi fått, woohoo, en 15 ml Claire's Freshly Juiced Vitamin E Mask. Och för er som har följt mig länge på kanalen så vet ni att det här är en av de absolut bästa K-beauty maskerna, K-beauty produkterna genom tiderna. Kombinera den här vitamin E masken med ett vitamin C serum och du kommer vakna upp med den sjukaste lysten. Och konsistensen på den här är väldigt speciell. Det är som en gel och en putty i ett typ. Otroligt speciellt, otroligt, otroligt, otroligt härlig. Också en mask som passar på typ alla. Och det var det i den här helt enorma lådan. Oj, hejdå lådan. Jag skulle säga att de verkligen har överträffat sig själva. För det första så tycker jag att det är helt jävla fantastiskt helt enkelt att de har två splittans nya produkter som jag inte vet någonting om. Jättekul med solskydd, jättekul med den här lip treatment grejen ifrån Klé. Alltså jag kan inte släppa det, alltså den här förpackningen, jag kan inte, my lord. Alltså det är helt sjukt. Och så bara, oj, jag kan ju vara lite, ah de sitter i. Jag tänkte att de här kommer och liksom att man tog ut dem som tuber. Ah, I'm very excited. Den här ska jag definitivt testa i någon av mina kanaler. Så håll utkik över det. Och det andra är så bra. Jag kommer vala så himla mycket av det här. Skitkul box som vanligt. Bra jobbat Glow ID. Tack så jättemycket att jag fick ta del av den innan den lanserades. Om ni är sugna på den så lämnar jag reklamlänk här nedanför. Jag tycker att det är en jättebra box. Om ni aldrig handlat ifrån Glow ID innan så är det här verkligen ett bra tillfälle. Som sagt, om jag inte missminner mig, 1599 kronor. Men ni ser ju hur mycket ni får för de pengarna. Och det är alltså ett värde på över 4000 kronor. Vilket är jävligt galet alltså. Så det tycker jag definitivt att ni ska kika in. Jättekul. Tusen tack igen Glow ID. Och kul att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni är nya här. Så syns vi igen snart. Hejdå.